Ja, tror ni att klassen kommer vinna bara för att Marcus är ute, eller? Om ni tror det själva. Ja. Vi är biffen. Alva, du sitter där och filmar. Ja. Det är bra, kör på det. Det är synd, Thomas. Stök jobbet. Bra, Thomas. Aj, vad fan gör du? Är du äcklig eller? Det är säkert någon av dem aids druckit i. Vad sa du? Jag får filma det. Jag tar din mobil.